Tja där! Mitt namn är Robdas och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Så om ni har musik i bakgrunden, kommentera där nere så tycker jag att då har jag bakgrundsmusik. Så räcker till hela videon. Så! Idag så tänkte jag att jag ska spela in här. Så, jag tänker köra en online match. Sen tänker jag köra lite... Alltså. Nej, vet du vad? Vi kör Goblin Världar igen. Ja, som jag tror vi gjorde i andra förra avsnittet, tror jag. Så här... Jag kan vi ha Mega Blaster först. Vi ser hur den ser ut då. Vi kör på Mega Blaster. Vi kör där. Så ja. Jag ser att jag inte har någon facecam, det är för jag ligger i sängen i pyjamas, så jag tycker att det skulle bli lite awkward. Men vi fick en star i alla fall. Hur många gems har vi? Vi kan skaffa lite gems här. Medan vi gör sådär att vi går in här. Boom. Vi har en boost. Sen så tar vi och rensar den här villagen. Vad brukar ni göra när ni spelar Clash Clans? Jag kan berätta lite om min bas här. Senaste nyheterna. Gjorde mitt Air Defense till level 3. Nästa uppdatering tror jag blir Wizard Tower. Annars kör för den där tar jag en timme. Tar också en timme. Och den där tar typ 6 timmar. Okej. Jo, men jag tror att nästa upgrade blir nog Wizard Tower som tar ett dag. En dag. Men ja. Sorry. Så. Alltså jag hoppas inte att det blir copyright strike eller det här. Så nu. Så tänker jag, eller jag kan lägga alla låtar nere i beskrivningen. Och så ni kan ladda ner eller köpa. Och så kan jag länka min spellista som jag faktiskt använder nu. Den heter Evolved 2018 och ska inreda till 2017. Och det heter något mer. Så det är lite projekt jag har så när det blir nyår. Då tänkte jag att publicera dem. Full release, liksom full experience. Så, nu kommer jag att pausa musiken, så kommer jag att ta en liten paus. Sorry här. What? Okej, hörni, men... ja, eller vet du vad? Jag fortsätter låta så ska jag bara göra en grej. Så ja, I'm back. Så, jag tycker att vi kör... så... Nu har vi här, så... Ja, vi kör Watchtower nu. Den här är lite mer... expensive liksom, nej. Men jag tror vi kan klara... Jag menar den här strategin i OP, så jag menar, we should do it. Jag
Yep, remaken it. Alltså den här strategin är för OP. Och jag, när det står att jag rekommenderar den. Hörde du? Jag rekommenderar den. Lightning spell, Femtar, Barbarians, Femtar Archers. Om ni vill verkligen använda den här OP-strategin så ha en Lightning spell i level 2 högre och era Barbarians Archers i level 3. Det är vad jag rekommenderar. Så vi har redan en. Och grejen är att Barbarians Archers, de tar inte lång tid. Så om ni sitter på en buss så tar det inte alls lång tid. Du kan köra hur många racer ni vill. Så nu tycker jag att jag ska köra den. Det kan gå med de här två vagnarna. Så du har. Så ingen kan röra. Och just det. Vi måste tänka på lightning spell. Tänk på att alltid boosta lightning spell också. Den är lite cheaper faktiskt. Det tar inte så lång tid. Liksom den tar. Det är bara 10 minuter. Så om vi bara väntar in på den. Vi gömmer det. Så vi slösar på någon tid. Och vi kör en Wormhole Object. Så Morten är det fanns här. Kan inte göra någonting åt mina gubbar. Så jag tycker att jag kör på Morten. Jag tycker att jag kör. Sådär. Så, men jag tror det får vara allt för idag. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och gilla. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!